Kusten är lång och det finns mycket båtar, fartyg som behöver hjälp och assistans. Behöver anställa nya förmågor som har den senaste utbildningen. För det händer mycket inom branschen och det finns alla möjliga system ombord i en båt. Alltså. Vi vill gärna vara med och engagera oss i den här utbildningen för att då kan vi påverka och få in den personalen och den kunskap vi behöver. Kompetensen kommer behövas över hela spektrat ifrån fritidsbåtar till yrkessjöfart. Det man inte ska glömma som är väldigt, väldigt roligt med den här branschen det är att den är extremt internationell. Så att är man intresserad av att komma ut och kunna få röra på sig så är det en bra bransch att jobba i. Vi jobbar ju över hela Europa. Det är ofta någon kille får åka iväg kanske ner till Spanien, Tyskland eller något för att gå in i elsystemet enkelt för att justera något som inte funkar. Eller mekaniska eller hydrauliska funktioner som inte gör som de ska helt enkelt. Sjöräddningssällskapet, vi har kustbevakning, färjerederiet, Försvarsmakten, fritidsbåtar, vi arbetar mot varv. Och det är också intressant för då är det alltid något nytt.